Sam, när sen går det inte om han åkte i mars då. Var det från krävde bengaler också då? Det är därför polisbilarna var där då. Innan för att det skulle bli en demonstration, alltså de måste ha tillstånd till det här då. Förberedda här, sen de bengalelda. Trummar på här. Demonstranterna. Framför katedralen här i Milano då. Det är en banderoll som jag råkar gå på här. Stopp! Jag försöker gå längre fram här till mitten av demonstrationståget.